Mitt namn är Maria Kjellberg. Jag jobbar som konsult hos EY Danmark i vårt Financial Services Performance Improvement Team. Just nu jobbar jag väldigt mycket med robotics som innebär att vi automatiserar processer ute hos kunderna. Att implementera robotics betyder egentligen att man har möjligheten att omfokusera vad ens medarbetare jobbar med. Det kan vara mer kundkontakt, alternativt att jobba med lite mer komplexa arbetsuppgifter. Mitt namn är Søren Lyngvig och jag är en del av vårt FSPI-team. Min roll är primärt att hjälpa den finansiella industrin med utvecklingen av robotics. En uppgave som robotics skulle gå in och lösa vill typiskt vara en uppgave som är standardiserad. Det är den samma uppgave varje gång du mottar den. Det är några fasta rutiner, det vill säga att det är några predefinierade parametrar som roboten har lätt att lösa. Och så ledes att det är en uppgave som inte kräver mänsklig interaktion och det kräver inte att människan tänker. Och därmed kan det lika gott utföras av en robot. Det vi oftast gör i våra robotics-projekt är att vi inleder med att genomföra en processanalys. Och därefter så hjälper vi till med att robotisera de utvalda processerna. En annan ting som vi lägger mycket vikt på är också att överdra kompetenserna till kunden. Och det gör vi genom träning av enskilda medarbetare, där vi dels klär dem på till att förstå hur man kan arbeta med den tekniska lösningen av robotics, men vi ger dem också några verktyg så de själva kan gå ut och analysera processer och kvalificera de här processerna till automatisering. Och på den måde så hjälper vi virksomheten med att bygga deras egna kompetenser, så när EY förlader kunden så har de en möjlighet för att köra robotics vidare. Det jag personligen tycker är väldigt spännande med robotics är att det finns så många olika roller förknippat med det här initiativet. Dels så handlar det om processanalys och sedan handlar det också om utveckling och det handlar också om training. Så det är många olika roller som man får prova på.